hej på er. Jag vet. Jag har en finne. Jag försöker jobba bort med finnmedlet Basiron. Så ni får acceptera din vita prick under den här videon. Nej, men så här är det. Det är söndag idag. Jag är ute hos mamma och pappa här på Bullanda. Och det är faktiskt en väldigt sorglig och viktig dag för oss allihopa att vara samlade. För att det är Signes sista dag. Hon ska avlivas imorgon. Alltså jag tycker det här känns så hemskt. Jag har gråtit väldigt mycket om det här hemma när jag inser det. Men jag tror jag mycket är i så här denial. Jag tror typ inte, det känns så här nej. Jag tror jag kommer fatta imorgon när det händer. Jag tycker, alltså det känns så hemskt. Jag har haft henne liksom, ja hur många år. Vi fick henne, hon var faktiskt 3 eller 4 när vi fick henne. Och hon är över 15 år. Så att alltså, det är helt sjukt. Haft henne typ 12 år. Älskling. Det här känns så jobbigt. Men jag tänkte, den här videon är tillägnad till dig, Signe. Så nu ska vi hänga familjen här ute. Mysa. Mysa med Signe. Det är imorgon kväll. Jag jobbar imorgon på dagen på förskolan. Sen imorgon kväll. Nu ska jag och min syster gå och ta ett litet dopp i havet innan vi ska käka middag. Klockan är typ 6 i alla fall. Så, jag är lite på bad. Bad, check. Hallå? Sedan när vi kom tillbaka så la jag patiens. Sen knäppte jag en öl, drack den och sedan var det dags för middag. Men på tisdag ska vi inte stå. Okej, så hörni, nu är jag på väg hem från mamma och pappa. Jag ska hem för jag, för imorgon ska jag jobba på förskolan. Men sen ska jag träffa mamma och pappa imorgon efter jag har jobbat. Och så ska vi åka till veterinären. Men jag har typ svårt att typ förstå det och att bli ledsen nu för att, eller jag har ju brutit ihop några gånger när man typ fattar. Men jag tror det fortfarande är så himla overkligt och så konstigt. Efter så länge man kan se på henne liksom. Så det är svårt att acceptera att vi ska säga hej då till henne imorgon. Nej men alltså gud. Jag kommer bryta ihop imorgon. Det känns så konstigt. Ja. Grejen är att hon har ju varit sjuk i 2 år nu. Hon går ju på medicin varje dag. Hon har njursvikt och det är liksom mycket med henne. Och hon har varit så himla dålig de senaste veckorna upp och ner nu. Och speciellt nu i sommar liksom har hon kräkts och diarréat och bajsat på sig. Och det har varit liksom kaos. Och veterinären de säger ju typ att det är dags liksom. Men typ såhär ibland, typ som idag, hon var ändå liksom, hon verkade vara helt okej. Det blir bara så konstigt. Okej, men jag ska hem nu, lägga mig i sängen, gosa med min pojkvän och kolla på film och sova. Och imorgon är det jobb. Men vi ses imorgon. Nya tag. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Okej, god morgon. Det är dags för mig att åka och jobba. Klockan är 08:30. Jag börjar om en kvart. Så att nu åker vi
Jag jobbar. Jag jobbar till 3:15 så att vi hörs då. Så, nu har jag jobbat klart. Klockan är 3:20. Exakt. Klockan är 3:20. Jag ska åka och plocka upp Benjamin, så ska vi åka och storhandla. Så, let's go. Duscha precis, bytte om till mjukiskläder. Jag ska faktiskt ta med mig mitt pick och pack och åka ut till mamma och pappa. För jag ska sova där ikväll, samt att jag ska käka middag. Men också så ska vi ju åka till djursjukhuset, veterinären, ikväll med våran hund. Och det ska jag vara med på, så självklart. Så vi åker ut till mamma och pappa nu. Hej! Hej älskling! Oj, vad du är smal. Mina älsklingar, hej Simon, och hej min finaste, och hej min finaste. Ja, ja, ja. Nu är det förrättdags. Slurp, slurp. Mumma, mumma. Whispers